det går väldigt snabbt i futsal, så att ingenting är över förrän matchen blåses av. Eller kan det bli någon läggits med en chip i mål? Och det är 1-0 för Uddevalla. Och då får han springa bort till borta klacken och jubla med dem. Vilket mål det där är. Ja, fruktansvärt iskallt. När Dildar gör första räddningen, kommer tillbaka ut, att han inte går på kraft, utan han lägger en enkel chip över Dildar som går rakt in i klykan. Fantastiskt gjort av Christian Ligic. Ja, det är inte bara SM-bucklan som står på spel, utan det är en plats i kvalomgången till Champions League i futsal. Precis, det döps ju om till Champions League här till kommande säsong också. Mergin Berisha får ett skottläge och klipper till, och då är det 2-0. Och det är Mido som styr in den. Ja, jättebra gjort från Uddevalla. Örebro kommer lite väl långt ner, får inte press på spelaren som skjuter, och Mido kliver på bortre stolpe som vi pratade om tidigare och bara styr in den enkelt. Här är just Legic. Och det här är ett jättebra spel utav Uddevalla som ger 3-0. Och det är Petri Tjubi som sätter dit avslutet. Ja, fruktansvärt fint mål av Uddevalla. Börjar med Legic som hittar den här genomskäraren rakt igenom Örebros försvar. Och en snett tillbaka passning till Tjubi som kommer i fart där på ytan. Så fantastiskt mål av Uddevalla. Och den där blir ju inte alls bra. Det är helt öppet för 4-0. Och det blir 4-0. Och det är Robert Bagger som har kommit in. Är det hans första byte det här? Jag tror det är hans första byte, om inte annat första bolltouch, som man ska vara ärlig, som han tar med sig och lägger in i öppen kasse. Slarvigt av Örebro att släppa till det där. Det är en passning som kommer bakom Kristoffer Skog som är på väg framåt. Ja, Ryssland till exempel. Iran är väldigt duktiga. Sen har de sydamerikanska lagen också. Ja, vi får se här då. Vi tittar på den andra halvleken och det blir mål direkt här. Efter bara sekunder in så gör lagkaptenen det här målet. Granit Berisha. 5-0. Och det var ju absolut inte den starten som Örebro behövde. Även Uddevalla har ju växt väldigt mycket som en futsalstad, så att jag tycker det är jättekul att det är just de här två lagen som är... Oj, det där är ju också läckert gjort. Nu är det 6-0 också. Och det är ju Midos prestation i framspelningen som ger det där målet, när Albert Hiseni får göra sitt första mål i finalen också. Det kanske det som behövs också. Se här, hon håller på att bli ett misstag i den defensiva delen där. Men just att det blir en individuell prestation från en Örebro-spelare som kan bryta mönstret. Ja, det här är ju en prestation i sig. Det är Bagger som gör sitt andra och det är 0-7. Ja, nu börjar det rinna iväg alldeles för mycket här. Det är återigen en Örebro-spelare som kommer lite på fel sida om Bagger. Och Gerd gör ett fantastiskt utkast till Bagger som drar upp den i nättaket på halvvolley. Det är bara att applådera. Jättefint mål. Det är jättekul att en sån klubb som Strängnäs lyckas ta sig upp. Även om det är tråkigt att det inte blir något Norrlandslag i form av Täfteå. Och där kommer en reducering. Ett skott en bit utifrån. Och det är Fredrik Jonsson som vi pratade här om, som inte har sett så mycket av finalen, som får avlossa vänstersläggan. Fruktad vänsterfot, och får se om den kommer idag. Han är en extremt duktig sulfint som han ofta använder. Där kom den till exempel lite grann. Så slår den en underbar passning fram till Bagger som sätter dit 8-1. Ja, det där var ju en presentation av Emilio Rossi. Ja, vi pratar om sulfinten, och det första som händer är att den kommer lite lätt skottsulfint, och han lägger en genomskärare till Bagger som, ja, hattrick, 3 SM-finaler i rad. Det är bara att applådera. Som vi sa tidigare där, de har haft en fruktansvärt bra utdelning på sina målchanser också. Och här är det nära att Örebro får in en reduceringsboll, men då kommer det långa lyftet som går in mot det tomma målet, och då står det 9-1 på resultattavlan nu när vi närmar oss slutet på finalen. Det har alltid varit snack tidigare om att södra serien har varit starkare, och det har den ju också varit. Det är inget stick under stolen. Utan det har ju varit Falcao tidigare år som har varit starkt och kunnat hålla jämna steg. Här är det 10-1 också. Det är ett självmål för Örebros del. Det är Rastoder som är på den sist. När, ja, det är ju Bagger som är inblandad i det. Och det är alltså 10-1. Det kommer ett sista skott här från Gorkis. Nej, det gör inte det heller. Finalen är över, och Maravilla och Gorkis är irriterade på varandra där efter att visslan går. Men
i grund och botten när vi summerar finalen. 1-10 till Uddevalla, Michel. Vad säger vi? Ja, det går ju inte att tala bort 1-10, så är det. Grattis Uddevalla, välförtjänta svenska mästare, bästa laget i Sverige, det ser vi idag. De straffar Örebro på varenda situation egentligen, där Örebro fuskade lite grann i försvaret eller gick bort sig någon halv meter, så straffar de dem direkt.